Hör alla mig? Ja. På brudparets vägnar vill jag självklart hälsa alla hjärtligt välkomna. Jag ser bara brudgummen. Vart är bruden någonstans? Jag såg bara några prickar. Jag heter Robert och jag ska vara toastmaster ikväll. Då kan man undra, men det finns faktiskt två anledningar. Jag tar jättegärna emot. Helen är duktig på språk. Tillsammans så tror jag vi kan en 7-8 och då kan jag svenska och lite halvdan älvdalska. Och hur kommer det gå till, Niklas? Du ser mycket snabbare på spanska än på svenska. Det är som en liten gimmick från Toto. Nu är det så här. Vi har nu upplevt ett fantastiskt bröllop i Sojers fantastiska katolska kyrka. Efter bröllopet så kom en spårvagn som vi alla åker. En spårvagn från San Friscos gator som har gått över bergknallarna i. Ja, alla ni som har varit i San Frisco vet ju vad vi pratar om. Själv har jag aldrig varit där, så jag bara hört talas om att det finns det. Här har vi också då en reseledare som har hjälpt oss lite på vägen. Niklas, Niklas, välkommen. Tycker du att resan hittills har fungerat bra? Utmärkt. Jättebra. Det har vi gjort är att stiga av tåget och är på väg till båten som ska ta oss till restaurangen. Men innan vi kommer upp till restaurangen så går inte båten hela vägen upp till restaurangen. Utan vi måste ta en buss från hamnen till restaurangen. Klart slut från Solles bröllopsvärden här, Niklas och toastmastern Robert. Vi väntar in de sista, här kommer bestmännen och brudens far med brudens yngsta son. Med lite prickig och knopplig med vattenkopper men och dock sovande. Klart slut. Ja, nu är, väntar jag på första drinken så jag blir mig själv så jag kan roa ner mig. Välkomna ombord på den fantastiska båten. Vi håller på att ta oss till den eminenta och mycket vackra restaurangen. Jag har själv sett den. Vädret är kanske bland det finaste man kan åka ut för. Men vågorna är också kanske något större än vad vi hade hoppats på. Det kommer några riktigt stora vågor som folk klämmer sig fast. Nästan lite Estonia-känsla, men det gick bra. Jag tror att båten kan gå något saktare, vilket kan göra programmet för kvällen kommer att förskjutas något. Och som jag sa tidigare, det här är inget genrep som på en teater. Det här är live in action direkt. Kort ut från båten som är på väg mot Kuala Tente, strax norr om Puerto Soya. Över till vädret. Ja, det är Niklas här från Kuala Tente. Vi har nu kommit fram i båten och precis lastat av alla, så vi har kommit fram välbehållna. Och vi har, vad jag vet, bara haft en olycka. Vad var det då? Åkurkan, det var nog Helene, om jag inte minns fel. Vadå, hon spydde? Ja, precis. Ja, så nu ska vi vänta på bilarna här som ska köra oss upp i skytteltrafik. Michael Schumacher, 7-time world champion. His ooh, locking him up again. Ooh. Well, that's how not to use the curbs around Monza. I don't think he's had a single clean lap yet. He only did 5 in the morning, 1 hour practice. He seems to be way overbraked on the front, or that these tires just don't seem to have any grip at all when he tries to apply the brakes. Well, that's Michael's style, they say. He loves a lot of front brake. A very heavy front end on the car. Well, we saw what happened to him earlier on this morning in the first session, but look at that, 1.2 seconds off, and he's still got a long way to go yet. His manager, Willie Weber, said something this morning that caught the press's attention. Välkomna till, nu har vi kommit till restaurangen. Det var faktiskt så att man ryste när man klev in, så vackert dukat var det. Niklas här har samlat ihop som sista del av bot i hela församlingen. Yes. Så har vi nu tagit upp alla till restaurangen. Här inne väntar en god drink, lite champagne eller lite juice. Själv dricker jag champagne. Det är mitt första alkoholintag för dagen. Man vill vara nykter i sånt här ärofyllt uppdrag. Är det ditt första glas? Det är mitt första glas. Tror jag. Jag hoppas på det. Ja, det är det bästa. Gå in nu och nu. För nu har vi åkt, alltså alla har transporterats 4 gånger med den här bussen. Från hamnen upp till restaurangen. Bestmännen kan alltid gå in och följa efterhand så kommer den alltid rätt. Så nu är det dags att gå in och se vad vi kan börja dricka och njuta denna 5-rätters middag som är här nu avslöjad lite grann innan att det kommer att bli.
Välkommen. Han chauffören undrar lite grejer om... Titta här, nere i filmstjärna. Ja. Är det jag? Ja, det är det. Vi har en vad heter det, flak här borta. Vi ska åka förbi och mona utanför Domusan. Var det 10 år sedan? Eller det var roligaste nyårsaftan jag har haft. Har du gjort det? Det kunde man aldrig tro. Nej, vi har snackat om det någon gång igår eller vad fan. Också. Det var kul. Mm. Jag var inte värst, det var Molly här. Han stod på en släpvagn. Och men han kommer ju ändå förvänta sig en vissa saker. Men du vet, min gymnastiklärare, jag berättar det. Vi mötte honom på OK efteråt och han ska vara Anna och Camilla, två så fina flickor och bär sig åt på det där viset. Look no time! Komma lite hitåt. Ja. På Bryffarets vägnar självklart vill jag hälsa alla hjärtligt välkomna till den här fantastiskt dukade restaurangen. Genom den här lilla i förrummet om man säger så. Det ligger några procent där så det går inte att bomma. På svenska bröllop, då är det ganska vanligt att ha presenter med sig. På spanska bröllop så är det mycket mer vanligt att man under bröllopet ger ett kuvert med pengar i. Och därför jag sa till någon här som jag träffade på restaurangen att ta med 1 000 euro. Han som har 1 000 euro med sig så är det bara att sticka in den där. Så är det okej att röka. Det är väldigt vanligt att man röker på spanska restauranger och inte som i Sverige idag. Så är det förbjudet att röka. Todavía, en Suecia, en los restaurantes no se puede fumar. O sea, nosotros podemos aprovechar un par de meses, creo, más. Y después ya está. Det finns de spanska gästerna som skakar på huvudet när vi sa att det var en spanska tåg, jag vet inte vad namn var. Vi kommer att äta en femrätter skulle man kunna säga. Det kommer inledas med en liten förrättstallrik med lokala delikatesser. Vi kommer fortsätta med en marul. Mellan marulken, eller efter marulken, så kommer en sorbet och sen kommer in en kalvfilé. Rimma. Lite senare ikväll kommer också komma lite underhållning, lite musik. Det kommer bli lite danser senare. Men det är självklart någonstans efter maten. Efter att maten och tårtan är äten så kommer vi ta en liten bensträckare för att sen ta och kolla på brudvalsen. Och jag vet att Otto har dansat folkdans i sina unga år, så han kanske är den här i rapport, men vi får se. Vi tar en bensträckare efter maten för att sen ta brudvalsen ungefär 10 minuter senare. Och efter brudvalsen så kommer också boka en taxi. Vi vet inte riktigt vad klockan är då, men då kommer boka en taxi så de som då vill åka hem och sen kan de trötta benen kan ta den taxin. Och sen kommer kalaset fortgå för att sen avsluta med en buss hem som kommer någonstans vid 4-tiden. Så det blir en lång kväll. Och om ni vill så kan jag avboka bussen så kan jag ta en 6. Är det någon som nu inte har anmält tal eller telegram så är det jättebra om ni gör det. Jag